tankar som kommer och går. Sätt dig bekvämt till rätta och hitta en position där du känner dig alert och ändå kan slappna av kroppen. Låt axlarna slappna av så att armarna faller tungt längs sidorna. Slut gärna ögonen eller hitta en punkt att fixera blicken på. Föreställ dig nu att i ditt huvud så finns ett alldeles tomt vitt rum. Rummet har en dörr på vänster sida och en på höger. Och du ser nu hur olika tankar kommer in genom den vänstra dörren, passerar genom det vita rummet för att därefter försvinna ut genom den högra dörren. Vissa tankar kanske dröjer sig kvar lite längre, medan andra rusar snabbt förbi. Du behöver inte göra någonting för att vare sig hålla kvar eller trycka bort de tankar som kommer, utan din enda uppgift är att lägga märke till att det kommer olika tankar i ditt medvetande. Det här kan vara en ganska svår uppgift och du kommer nog att märka att du förr eller senare har stannat vid någon tanke. Kanske märker du det genom att bilden av det vita rummet är borta och att du glidit iväg med din uppmärksamhet någon annanstans. Var nöjd varje gång du lägger märke till detta. Det händer oss alla hela tiden och innebär inte att övningen misslyckas. Din uppgift är inte att till varje pris hålla kvar fokus på det vita rummet, utan att lägga märke till när din uppmärksamhet har vandrat iväg. Om du har svårt att föreställa dig tankar som kommer och går i ett vitt rum, så kan du prova att istället bara notera de tankar som just nu strömmar genom ditt medvetande. Det är själva iakttagandet av att du tänker som är det viktiga i den här övningen, inte bakgrunden. Så se om du kan börja lägga märke till det här, att du tänker snarare än vad du tänker. Och när innehållet i en viss tanke blir svårt att bortse ifrån, bara notera det för vad det är just nu. Du kan prova att sätta orden, just nu har jag en tanke om att, framför tanken för att skapa en viss åtskillnad mellan dig och det du tänker på. Gör nu den här övningen en liten stund för dig själv. Lämna nu bilden av tankarna som kommer och går i det vita rummet och notera istället din egen kropp. Lägg märke till de ljud du kan uppfatta i rummet där du sitter och påminn dig om vad som finns runt omkring dig. Och när du känner dig redo så kan du avsluta övningen i din egen takt.